Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro. Niklas, jag tänker ändå att vi ska börja med torsdagen. Tung kväll här hemma, faller mot Skellefteå. Hur har ni gått vidare efter torsdagen? Nej, men vi har ju haft ett snack med killarna. Och där vi var tydliga med vissa saker som vi inte är nöjda med. Och det är kanske mer en helhetssyn på saker och ting. Att de här matcherna, det är de viktigaste för oss i år. Och att vi tycker att som vi ser ut i Jönköping och så som vi ser ut här hemma mot Skellefteå, det är inte okej. Så att det har vi varit tydliga med. Samtidigt så gäller det också att gå vidare och försöka hitta infallsvinklar som gör att vi gör en bättre prestation idag. Vi har ju pratat mycket om det tidigare. Vi hade en bra trend och sen kommer vi in den här veckan och gör två svaga prestationer mot HV och Skellefteå. Svårt kanske att svara på, men dina tankar om varför det ser ut som det gör? På något sätt är det ju att under en längre period så har vi varit enade som grupp. Vi har verkligen tillsammans gjort otroligt många bra insatser i rad, tycker jag. Defensivt otroligt starka. Sen har vi kanske inte riktigt kunnat få det att lossna i målskyttet, utan alla matcher har ju varit jämna egentligen. Vi har vunnit med 2-1 och vi har förlorat någon match också med uddamål och så här. Men på något sätt har vi varit väldigt enade som grupp, och det är det jag saknar i de här två senaste matcherna. Mycket frustration såklart bland våra supportrar där ute också. Vad kan man säga till dem i ett sånt här läge? Ja, men det som man kan säga, det är ju när de är besvikna så är vi också besvikna. Och vi som är i det här varje dag och lägger ner egentligen all tid och kraft på för att förändra. Vi vill ju också se förändringar. Och jag har sagt det många gånger att våran uppgift som ledare och tränare, det är att förbereda laget. Sen är det spelarnas uppgift att vara redo när pucken släpps. Så att, jag hoppas att vi är det idag. Vi kommer göra några rotationer i laget också som vi tror och hoppas kommer påverka gruppen i positiv riktning. Ja, ni väljer att förändra lite. Vill du gå in lite mer på detalj vad ni väljer att göra idag? Ja, men vi kommer spela med några fler juniorer som förhoppningsvis kommer upp och är jäkligt hungriga på att visa framfötterna. Det kommer vara några rotationer i kedjan också. Inte jättemycket. Vi har ändå byggt saker. Det gäller mer att hitta tillbaka till där vi var förra veckan. Den var jättebra den veckan. Så att det finns där. Men det gäller också att man är mentalt förberedd och att man är enad som grupp. Så att vårt slagord för dagen, det är att vi ska göra saker tillsammans. Inte en och en, utan tillsammans som en enhet. Oskarshamn är klara för kval. Vi slåss för en åttondels finalplats. I stort, Niklas, dina tankar inför kvällen och ja, utmaningen som vi ställs inför? Den ska ju trigga alla idrottsmän att få vara med i det här racet. Och vi pratade om det tidigare i veckan, att vi hade ju en otroligt rolig resa i fjol. Och för mig så var det kanske det roligaste jag gjort i mitt hockeyliv. Jag tror att jag pratar för flera av spelarna också. Att det vi fick uppleva i fjol, och det har ju vi chans att få uppleva igen. Och då krävs ju att vi blir mycket mer enade här, och att vi skulle gå till en åttondelsfinal vore ju jättestort, och då har vi också chans att gå till en kvartsfinal. Så att den här säsongen, vi har ju avgörandet i våra händer, fortfarande så har vi det, så att det handlar ju mer om att komma upp med en bra prestation idag. Härligt, Niklas, trevlig resa ner till Oskarshamn och kör hårt idag. Tack så mycket.